heter Brutus Östling och av en slump så har jag blivit fotograf. Alltså jag hade ingen naturintresse. Jag ville bli fotograf när jag var 14-15 år. Sportfotograf. Absolut inte natur. Och sen började jag dyka för 18 år sedan. Och då jag skulle göra ett reportage i Florida om dykning. Och så var jag inne i Everglades, ett fågelområde, ett båtområde. Och det var hemskt. Det var massor med mygg. Det var jättefuktigt. Efter en halvtimme sprang jag därifrån. Men jag hade tagit några bilder med en billig telezoom. Och sen, alltså, det var någonting där som fångade mig, för det hände så mycket. Det här är åsnepingviner, de kallas också jäntopingviner. Och på Falklandsöarna så brukar de vilja ha ett avstånd på 5 meter. Men här la jag mig ner på marken och då kom de fram och tittade in i kameran. Men den här utställningen heter Fåglar och andra djur med attityd. Och egentligen kom jag på det här med fåglar med attityd när jag var i USA. För det var en fiskljus som satt på en stolpe. Det var ett naturreservat och han vaktade där. Och då tänkte jag, birds with an attitude. Och då tänkte jag, det där var en bra titel. Den här bilden är omslag på boken Örnarnas rike. Den gången hade jag somnat i gömslet och försovit mig. Då satt den här örnen på 3 meters håll. Och jag har aldrig haft en örn så nära. Men antingen så var jag väldigt tyst eller så gillade den mina snarkningar. Det här med att fotografera fåglar, alltså, dels ibland vill man skildra skönheten hos vissa arter och så att vi kan förstå att det här är verkligen värt att bevara och att försvara helt enkelt.